Hej, Johan Falk heter jag, mattefysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte visa ett jättesnyggt verktyg för att skapa mappar till sina elever. Så man kan dela grejer och sånt där på Google Drive. Och för att komma dit så, jag använder Chrome och jag rekommenderar att du också använder Chrome om du kör mycket Google Drive, för det är smidigt. För att göra det här så tar jag mig till Google Drive. Och du kommer behöva använda ett kalkylblad för det här, för så fungerar de här grejerna. Det är skript som inte jag har gjort. Och det är jättetrevligt när man har sådana saker. Det är något som heter Google Class Folders. Vi ska se, ge det här ett namn. Det får heta lista över elevmappar. Och sen så lägger jag till delete här efteråt, så jag vet att jag ska ta bort det. Det här skriptet, du vill lägga till ett skript i ditt kalkylblad, och det heter som sagt Google Class Folders. Du kan göra det genom att gå till infoga skript. Här finns det grejer, du kan söka mellan skript som, eller söka bland skript som folk har gjort och lagt ut. Och här finns det faktiskt G-Class Folders med här. Och du kan, om det inte syns direkt, så kan du söka. Jag klickar här på installera. Kille som heter Andrew Stillman bland annat, som har gjort det här. Tack till honom. Godkännande krävs. Fortsätt, så ska vi se vad den här behöver. Det här har jag sett förut, det är inte så bra. Gör ett nytt försök. Nu har det dykt upp en mapp här. Om vi klickar vad är G-Class Folders, kanske vi får upp den här igen. Yep. Då gick det bättre. Okej. Då får vi godkänna. Trevligt. Godkänn. Väntar. Så. Nu har vi godkänt det här, och det gör det då installationsprocessen om det funkar bättre för dig. Sen kör vi det som heter Initial Settings. Klicka till klick. Kör skriptet. Och då får vi upp massa fina saker här. Vi kan välja att ha någon form av automatiska översättningar. Jag testar här att välja svenska. Det fungerar väl så där, men det är tillräckligt kul. Här får man ange ett antal textgrejer. Assignment folders översätter jag till inlämningsmapp. Och assignment folders får bli inlämningsmappar. Klass får bli grupp, för så jobbar vi på Rudbeck. Klasser får bli grupper. Period får bli period. Det blir jättebra. Och sen så kan man köra här i skolläge eller som en enda lärare. Jag kör som en enda lärare. Jag vet inte riktigt hur det här skolläget fungerar. Då kan man tydligen vara flera lärare tillsammans. Och det är säkert jättebra, men jag vet inte hur det funkar. Spara. Då sätter den här upp lite blad i bakgrunden. Så vi kan se att det händer grejer här. Nu kan vi skriva in saker. Student, förnamn. Det är så här maskinöversättningar som du märker. Vi har det här Lars Glimbert. Exempel, de får vara elevexempel. Sen har vi Gustav Furberg, tar vi som exempel. Tack Lars och Gustav för att du ställer på det. Här är jag rätt säker e-postadress. lagli@edu.sollentuna.se gustav.furberg@rudbeck.se. Här lägger du in elevnamn, förnamn, efternamn, e-postadress. Om du jobbar på Rudbeck så har du Skolsoft. Då kan du hitta dina klasser där. Markera hela tabellen och klistra in. Antingen i det här kalkylbladet eller i Excel eller så. Så kan du klistra in därifrån in hit. Så slipper du skriva allting för hand. För det är inget roligt. Gruppnamn eller klassnamn eller vad det nu heter. Det här får vara matte 2B kanske. Matte 2B. HT 2013, vad vet jag. Du kan skriva flera klasser på en gång. Eller så här, alla elever behöver inte vara i samma klass. Du kan ha fem klasser i samma lista här. Det fungerar jättebra. Period valfritt, den hoppar vi över. Om det inte är du som är lärare för klasserna, så kan du fylla i andra lärare här. Jag lägger faktiskt till mig själv här. För jag är inte helt säker på att det funkar om jag inte gör det. Så jag gör det. Det blir jättebra. När jag har gjort det här, då kan jag göra så här. Skapa nya mappar och aktier. Man skulle ju köra det här på engelska. Allt det här är bara nonsens. Så. Klick, klick.
Då skapar den här mappar för mina elever. Först en mapp för klassen och sen mappar för eleverna inuti den klassmappen. Och det är ganska skönt att man slipper göra allt det här för hand. Om du har liksom 30 elever, 50 elever, 100 elever, så gör G-Class Folders det här till dig. Och här står det områdeskoordinater eller måttare ogiltiga. Jag tror ändå att det här fungerar bra. Kör det här på engelska så slipper du sådana här felmeddelanden. Så, nu ska vi se. Om det här har funkat då. Jag går till min Google Drive. Min enhet. Så ska vi hitta. Här nu finns en mapp. Matte 2B höstterminen 2013. Klick. Här finns det en mapp för läraren. Den kan bara du se. Här finns det en mapp som alla i klassen kan se. Lägger du in en inlämningsuppgift här så kommer alla kunna läsa den. Här är en mapp som alla i klassen kan redigera. Lägger du in dokument där så kan alla i klassen redigera. Och alla kan lägga in nya grejer där också om de skulle vilja. Här under inlämningsmappar, klick. Så ska det finnas en mapp för varje elev här. Nu är det här felmeddelandet tydligen lite knasigt då. Eller någonting gick lite fel, så jag kör på engelska. Men här finns det då en mapp som Gustav kan, eller som är delad med Gustav. Vi kan se om vi klickar. Vi ser på gubben här att den är delad. Markerar den här och klickar dela så får vi se att den här är delad med Gustav. Gustav får redigera. Och så blir det då en mapp för varje elev som du har. Skapas automatiskt. Du kan lägga in saker här i då som de kan redigera. De kan lägga in saker i mappen som du kan se. Och så. Och det är typ det. G-Class Folders, inte så dumt. Smidigt sätt att skapa mappar för elever. Sen kan man göra lite andra saker med här också. Så utföra bulkoperationer på valda studenter och sånt. Men det får bli någon annan video, för det vet jag inte hur man gör själv ännu. Så, hoppas det är till nytta. Det du ska börja med att göra är att skapa ett kalkylblad. Sen går in på infoga skript och hämtar G-Class Folders. Det är det. Lycka till. Hej då!